Att segla genom skärgården från Roslagen ner till Öland utan sjökort och sjömärken är omöjligt. Även om man har gjort seglatsen många gånger. Det vet jag av egen erfarenhet. Ändå var det just det våra förfäder gjorde från romersk järnålder till medeltid. Hur då, kan man undra? Handeln var så pass omfattande under dessa tusen år att det måste ha utvecklats en ganska avancerad organisation för att detta överhuvudtaget skulle kunna vara möjligt. Och att det uppenbarligen var möjligt är ju oomtvistligt. Så vad vet vi egentligen om den här verksamheten? Ja, en hel del faktiskt. Men marinarkeologi och sjöfartshistoria har av vanliga historiker sällan givit särskilt stor uppmärksamhet. Vilket är beklagligt, därför att här finns stora förklaringsvärden. Ett handelsskepp i svenska skärgården krävde bemanning av män med både sjömanskap och stridskunskap för försvar av skeppet och dess last. Men var ett skepps besättning densamma från till exempel Birka till Hedeby? Troligtvis inte. Mycket tyder på att det fanns en mycket mer avancerad organisation som vuxit fram under århundradena. Det visar kung Valdemars segelled, en text från början av 1200-talet som finns bevarad i Danmark. Och vad den mer bevarat är ovärderlig kunskap som gör att vi kan pussla ihop skärgårdsorganisationen på detaljnivå. Här finns alla platser uppräknade där man bytte roddare och lots. Varje sån här sträcka kallades Veckosjö eller Viksjö. Och vad betyder det? Ja, vecka eller vik är faktiskt samma ord som i vikarie, avbytare eller ett byte. Viksjö blev en måttenhet till sjöss, sådär en cirka 8 kilometer. Det var så långt ett roddarlag ansågs orka ro innan man gjorde ett avbyte. Vika. En person som ingick i ett sånt här roddarlag, en vika, var alltså en viking. Så att vara viking verkar alltså från början vara ett yrke som roddare i skärgården. En roddare med god stridskunskap, vilket då måste ha varit ett säsongsarbete. Så på varje plats som segelleden anger fanns alltså ett nytt roddarlag, kallat en vika eller en vecka, samt en lots som jobbade mellan de här två punkterna, fram och tillbaka. Så ett skepps fasta besättning var troligtvis begränsad och man utnyttjade lokala roddare och lotsar. När man har detta klart för sig förstår man hur verksamheten var möjlig. Dessa vikingar höll uppe både säkerhet och mankraft till handelsskeppen, men var inte bundna till någon specifik båt utan bundna till ett område. Begreppet att ligga i viking kunde alltså betyda att man säsongsarbetade i skärgården som roddare. Yrket blev också ett personnamn i inre Östergötland och kanske har halvön Vikbolandet med det här att göra, likt Rospigg, Roslagsbo i Svealand. Vikbo och Roslagsbo är ju synonymer. Begreppet viking verkar ju bara ha funnits i södra Skandinavien, inte i Svealand. Spåren av den här handelsorganisationen går helt tillbaka till 200-talet, då Svealand, Östergötland och Gotland producerade enorma mängder skinn och ull till romerska armén. Vi vet till och med var dåtidens Hedeby så att säga låg. Och det var här, i Gudme, med sin hamn Lundborg i Danmark. Här har man nu hittat en mindre stad med 50 gårdar och en hövdingahall lika stor som senare tiders mjödhallar, de i Gamla Uppsala och Lejre.
och byggd på samma sätt och med guldgubbar i stolpålen. Och ett skepp har man hittat. Nydamsskeppet från år 320 visar hur båtarna såg ut redan under denna tid. Klinkerbyggda och väldigt likt det som senare ska bli vikingaskepp 500 år senare. Så redan under 200-talet fanns grunderna i Skandinavien till det som senare skulle förknippas med vikingatid, både handelsmässigt, materiellt och kulturellt. Och det här är nog ganska okänt, tyvärr. Det uppstod en svacka när romarriket föll. Men den ersattes snart med nya marknader i det Frankerriket och i Britannien genom att dessa tidigare handelsmän från Saxen och Angen, nu när romarna var borta som uppköpare, tog över den politiska makten i England. Som vi kan se till exempel i Sutton Hoo. I slutet av 700-talet tar handeln riktig fart igen, med en högkonjunktur som man aldrig sett tidigare. Det var problem för handeln i öst och i Medelhavet som gjorde att skandinaverna i Östersjön hamnade i en slags vinnarposition, med Karl den Stores nya Frankrike som marknad. Ännu fler skepp och ännu fler krigsdugliga sjömän behövdes. Götaland, Svealand och Gotland tvingades samarbeta om denna uppdaterade organisation, om inte danskar skulle ta över den. Rökstenen, menar ju jag, är ett politiskt exempel på detta. Men det finns ytterligare runstenar från den här tiden som pekar åt samma håll. Här är Kylverstenen i Östergötlands inland, inte långt från rökstenen, och från samma tid. Det här är den äldsta runstenen som omtalar en vikingafärd österut. Stenen är rest av Stig, eller Styg, som minne efter hans son Öjvind, som föll österut med Öjvissel. Och viking ristade tillsammans med Grimmur. Viking alltså. Stenen är samtida med rökstenen och därmed en av de äldsta vi har i Sverige. Märkligt nog finns ledaren för det här vikingatåget Öjvissel också nämnd på Sparlösa stenen i Västergötland. Så här finns ett klart och tydligt belägg för att Götalandskapen nu är samorganiserade för sjöfart i Östersjön. Just på det vis jag menar rökstenen slår fast. Roslagens roddarlag är nu i Östergötlands skärgårdsroddarlag Vikar, vars medlemmar kallades vikingar. Ett begrepp som senare kom att byta mening.